Dagens Sparpodden är något helt unikt. Det här är pilotavsnittet till någonting vi kallar för Aktieduellen. Och med mig har jag Albin Kjellberg. Och vi har ju jobbat ihop, Ara, historiskt på EFN. Jag är ekonomijournalist och driver också investeramera.se. Det som är syftet med den här duellen, det är att vi ska lära oss någonting. Och framförallt så ska det vara kul att titta på. Hur det går till? Jo, det är två stycken bolag vi ska gå igenom. Och vi ska vara, den ena ska vara för och den andra ska vara mot. Så att det blir en ordentlig duell helt enkelt. Men för att det ska vara så rättvist som möjligt så begav vi oss till EFN som storsatsar för att träffa våran kära gamla kollega Gabriel Mellqvist som tredje part ska lotta vilka aktier vi ska prata om. Mm. På så vis kan vi ju verkligen vara säkra på att det har gått rätt till. Och han kommer lotta, som du sa, vilka vi pratar om och vem som är för vad och vem som är mot vad. Till Gabriel. Höger röst, tar vi fram med vinnare här, ska vi se. Vad är det för jävla? Nej, Gabriel. Ska ha en aktie också? Oj, oj, oj. Investor. Stockholms Investor, okej. Okay. Mest populära bolag, allas favorit. Albin, du får... Vem? Ja. Precis, nu ska Gabriel... Vem blir stackaren? Nu ska jag argumentera emot. Det är mig det blir. Så blir det blått så blir, ska jag vara för och blir rött ska jag vara mot. Albin ska försvara Investor men Sara ska argumentera emot. Okej, okay, ja. Substansrabatten, misskött Electrolux. Det finns ju mycket att ta i här. Ja, men jag har lite tugga i. Ja, jag har några veckor på mig för att bereda. Tack så mycket Gabriel, som gav Albin den enklare uppgiften med att få positivt till Investor. Ja, frågan är om det är enklare. Ju lättare uppgift desto hårdare faller man om man misslyckas med den. Kan du inte berätta lite om formatet istället för att fastna i vem som fick bäst lottning? Ja, vill du byta så finns den möjligheten också. Men jag ska bara säga att det som kommer hända nu, det är att vi kommer köra varsin hisspitch. Albin kommer börja för han är positiv och så kommer jag som är negativ därefter. Sen är det en ren duell. Så Albin, varsågod. Tack. Investor, Sveriges populäraste aktie just nu och det är kanske inte så konstigt. Vi börjar med att titta på det viktigaste, nämligen avkastningen i form av årlig genomsnittlig totalavkastning. Och den blir bättre och bättre, tror du eller ej. Tittar man på en längre tidshorisont på 20 år, då har den varit ungefär 18%. Tittar man på en kortare och kommer närmare nu, senaste 5 åren, då är det uppe på drygt 23%. Så att avkastningen, den utvecklas, den blir bara bättre och bättre. De lever inte på gamla meriter. Sen har de en onoterad portfölj som levererar. Vi ser en bild här på hur EBITDA ökar och ökar. Och det här är bolag du inte kommer åt på något annat sätt via börsen. Och sen, man pratar ju ofta om att Investor har väldigt mogna, tråkiga bolag. Då kan man istället vara en rolig ägare och våga göra affärer, våga vara aktiv i sitt ägarskap. Ett bra exempel har vi från i år. Investor köpte Ericsson aktier i maj. De är upp 37,2% sen dess, alltså bara på några månader. Det här är några anledningar till varför Investor är ett bra bolag. Ara, lycka till att skjuta ner det här. Supergullig du är Albin, men här kommer ändå några argument mot Investor. Du nämnde hur bra aktien hade gått, jättekul för de som var med då. Men vi investerar framåt och just nu handlas Investor till rekordlåga substansrabattnivåer, klart lägre än sitt genomsnitt. Och när börsen brukar vända neråt, då brukar substansrabatterna öka, negativt för Investor. Noterade portföljen, där är värderingarna stretchade upp över skyarna. ABB, PE 28, Atlas Copco, PE 27, AstraZeneca, PE 37. När börsen surnar, då minskar vinstmultiplarna och det kan bli smäll nummer 2 för Investor. Och den onoterade portföljen, där har Investor till exempel Sarnova som de värderar till justerat EV/EBITDA på 16 trots att de växer knappt 4% organiskt. Sen har de Brown Ability, också där justerat EV/EBITDA på 12 gånger. De hade negativ tillväxt senaste kvartalet. Och ja, jag tycker också det är konstigt att de använder justerat EV/EBITDA. Men det är alltså Investor själva. Och vad händer när börsen surnar? Negativt för onoterade portföljen. Så det finns risk för trippelsmäll om börsen vänder ner. Det är lika skör värdering på Investor-aktien som blåvitt försvarslinje i slutminuterna. Vid vilken minut som helst kan allt det här fallera.
Härligt, Ara, att du nämner några utvalda dotterbolag som utgör ungefär 15% av deras onoterade portfölj, vilket innebär att vi har ju 85% till av den här onoterade portföljen som du inte säger någonting om, så att det är ju bra så här cherry pickat. Men faktum kvarstår ju också att även om du valde, det var ju inga fantasivärderingar på dem heller från den onoterade portföljen. Det enda som är cherry pickat är att det inte är fantasivärderingar. Hade du köpt den där på justerat EV/EBITDA på de nivåerna för den tillväxten, Brown Ability dessutom negativ tillväxt. Ja, jag kanske inte hade köpt dem fristående, och det är ju klart att när du har en portfölj av många onoterade bolag så kommer ju vissa i år ha en bättre period medan andra kommer ha en sämre. Och sen så kanske det är om 3 år att de som var sämre i år kommer gå bättre. Alltså man växeldrar. Men, och vi har ju 85% till som du inte nämnde. Jag ska bara säga att bland de 85% andra som vi lyfter upp, nu var det så att jag kunde inte lyfta upp alla deras dotterbolag, men de använder också mått ett justerat EV/EBITDA och har rätt saftiga multiplar där också. Sen finns det vissa som har lite mer tillväxt och andra som har lite mer förvärvad tillväxt och allt möjligt. Men det är fortfarande så att vilket bolag som helst på börsen, och det här vet du, på Twitter, varje gång ett bolag pratar om justerat EBITDA, då får de ju skit. Investor får det aldrig, och det är genomgående på hela deras onoterade portfölj. Men om marknaden inte trodde på de här värderingarna så borde ju rabatten vara större. Så uppenbarligen så väljer marknaden att tro på de här värderingarna. Och då kan man fråga sig, står Ara Mustafa över marknaden? Men marknaden kan vara dum i huvudet också, och det har den varit massor av gånger. Så det är inget argument bara för att marknaden nu, på den logiken, vilket bolag som helst som är på plus, ja, marknaden gillar det här bolaget, det måste vara bra. Så är det ju inte. Det kan ju också vara så att väldigt mycket passivt kapital flyttas in i Investor, för att nu pratar alla om Investor. Det är väldigt populärt med investmentbolag i fonder, så det är verkligen bara öst in. Och att det snarare är förklaringen till att både substansrabatten är nere och deras andra innehav också är uppumpade. För kom ihåg, de noterade innehaven hade rätt saftiga multiplar de också. Ja, men det är klart att levererar år efter år efter år, då kommer du att få högre multiplar. Så funkar det med vilket bolag som helst det är på börsen. Och det är ju som Warren Buffett säger, liksom, alltså kvalitet kostar. Och det är du får liksom gråta en gång och köpa, för det är sällan kvalitet blir billigare. Ofta brukar det snarare bli så att det som redan är dyrt blir ännu dyrare i takt med att det levererar. Och faktum är ju att om de här värderingarna Investor satte på sina dotterbolag hade varit fantasivärderingar, då borde det ha blivit synat för länge sedan, för att man får ju varje kvartal ett kvitto på hur de levererar. Och hade det varit så att det konsekvent varit katastrofala leveranser, så borde ju marknaden till slut ha synat ner att det här är inte tillräckligt bra, värderingarna är för högra, rabatten måste öka. Men faktum är ju att de har levt upp som helhet till de värderingarna man sätter. Vad sägs om det här då? Jag tycker att de har levererat mediokert, men de har haft en värdering som om de levererar riktigt bra. Det har inte varit katastrof. Vi pratar inte om att det är en påse hundskräp. Liksom. Det här är ändå vettiga bolag. Men multiplarna är ju extremt tangerade. Du hade ju inte köpt de här separat ifall de hade varit börslistade som egna bolag till de här multiplarna. Du hade samtidigt, som många investerare i Investor tycker att det ser otroligt aptitligt ut, så är många tveksamma till att investera lika gärna i deras noterade innehav med sån hög multipel. Men man köper dem inte separat, man köper dem som en korg. Och det kanske, men det är ju samma sak. Och det är kanske en anledning till att du vill ha det som en korg, för att återigen, det här är små onoterade bolag, och då kommer de ju ha, som lite mindre tillväxtbolag har, de kommer ha slagiga perioder där några kommer ha lite bättre period, några kommer ha lite sämre perioder. Just därför du hellre vill ha en korg än ha dem en och en. Men det är fortfarande så att korgen är ju substansen. Alltså om inte den levererar, eller om den värderingen är tänjd, då kommer det straffa förr eller senare. Tänk vad som händer ifall börsen blir negativ, att vi får en bärmarknad. Då kommer det vara så att ett, substansrabatten tenderar till att öka, vilket alltså betyder att investoraktien ska ner mer än sina innehav. Plus att innehaven tenderar att gå ner. Det är mycket cykliskt. Du sa att det är en blandning av cykliskt och ocykliskt. Men ABB, om du tar Atlas Copco, det är ju 30% av portföljen. Det är supercykliska bolag. Ja, ja. Atlas Copco tycker jag har hamnat på en grund där de inte är supercykliska, även om det såklart är ett cykliskt bolag. Samtidigt så har du en bottenplatta med Saab som har en helt egen cykel. Du har, som du nämnde själv, AstraZeneca som lever en helt egen cykel. Och tittar du på de onoterade innehaven så har du otroligt mycket hälsovård och hälsovårdsinriktade bolag. Och det är också ocykliska, eller rättare sagt, hälsovårdssektorn lever i en egen cykel som ofta är helt off från den cykel man pratar om när man pratar om verkstad och industri. Men
Alltså, nu ska vi inte prata för mycket om AstraZeneca, men det är PE37. Alla investerare kollar på... Vad är det för PE på? Core EPS, det är alla kollar på. Då är det lägre, men det är så här, ja, de har alltid engångsposter som ska justeras och så vidare. Och man kan tycka att är det engångsposter varje post, då är det till slut inte en engångspost. Men det är kanske lite inne i AstraZeneca. Men generellt så är ju det väldigt tänkt och väldigt skört, för att när det vänder... Kommer det vara så att folk säljer av i sina fonder, och det här är en favorit i framförallt kanske Spiltan, aktiefond, investmentbolag, då är det liksom sell-off. Så det kommer vara ett stort utflöde ifall det blir negativt sentiment. Och då finns det ju risken att Investor straffas oproportionerligt mycket mer än både sina andra innehav de har och börsen generellt. Ja. Och det där var en farhåga som jag också på något sätt kunde känna igen mig i. Men sen när vi fick ett jäkligt trist sentiment första halvåret 2021 och börsen gick ner över 30% från toppen. Det blev aldrig något blodbad i Investor och investmentbolagen. Så att... Men sen när det kommer till Investor, det alla verkar prata om som det här är vår världens stabilaste bolag. Men de använder ju belåning, de är ju skuldsatta också. Ja, vilket är jättebra. Jag är tacksam för att du tar upp det. För att någonting som man ofta berömmer till exempel den så kallade SOF-fonden för inom AP-systemet, det är ju att de använder hävstång för att generera bättre avkastning till spararna. Och det är ju samma här. Det här fast är ju nej, det är inte samma. Nej, det är inte samma. Nej, SOFA, den anpassar ju sig efter din ålder för att risken är högre när du har... Investor struntar ju fullt i vem investerarens ålder är. De gör detta i både dåliga tider, men nu i bra tider har de fortfarande belåning, vilket ökar på risken. Nej, det skulle jag inte säga. Om man tittar på... Du skulle inte säga att belåningen ökar risken. Jo, det gör den. Men däremot så har de justerat belåningen efter marknadsläget. Så när det har varit tråkig marknad, då har de ökat belåningen för att köpa mer aktier. Och när det har varit bra marknad, då har de sålt aktier och lättat på belåningen eller bara återinvesterat utdelningar i att minska ner på belåningen. Så att de har varit väldigt duktiga på att röra belåningen upp och ner efter marknadsläget. Men Albin... Gå ju bara en gång till, tillbaka till värderingen. Ja, men så. Värderingen, Ara. Du och jag, vi har känt varandra väldigt länge. Och om vi fick en krona för alla fantastiska case vi har missat på att vi har fastnat i värdering. Det är ju bara att titta på de som levererar år efter år. Fortnox, typisk krona. Vi har missat på att vi har tyckt det är för dyrt, det är för dyrt. Men kursen fortsätter springa, bolaget fortsätter leverera. Och det går att komma med ändlöst många sådana exempel. Sectra, man har undrat i 100 år, hur kan det vara så dyrt? Ändå fortsätter bolaget leverera och kursen fortsätter gå upp. Så att det är tyvärr så på börsen. Bra bolag tenderar att vara dyra, men fortsätter ofta leverera ändå. Märkligt, ja, men man får spela bollen där den ligger. Alternativt så kan man ju också köpa bolagen man tycker är bra till en vettig värdering och hålla sig till det. För det kan ju också bli så att man köper något som är dyrt, som sen inte är dyrt längre, och då straffas man. Mm. Så det är liksom en så här, ja, de gånger det går bra så går det bra. Ja. De gånger det går dåligt så går det dåligt, så obviously. Ja, men det är ju som att gå och leta efter oxfilé på ÖoB. Det kommer inte smaka gott. Där är faktiskt tiden över. Vi har nästa bolag att gå igenom. Och för alla som inte har fattat det här, jag och Albin, det här är inte våra egentliga åsikter. Utan jag har dömts till att vara negativ till Investor, oavsett vad jag själv tycker. Och Albin? Jag döms till att vara positiv då. Men som ändå kändes som en ganska enkel uppgift med tanke på att det är ett väldigt populärt bolag. Så att ändå cred till dig som fick en otacksam uppgift och gjorde det väldigt bra. Ja, men det var ju kul. Jag älskar ju att vara underdogen i sånt här. Så att, det ska bli jättekul. Det här var aktie nummer 1 av 2 för dagen. Nu är det dags för aktie nummer 2. Gabriel Mellqvist. Nu ska vi köra aktie nummer 2. Mm. Jag har inte lagt ner mer frukt. Det är nog fruktbrist, tror jag. Fan, här. Åh! Volvo. Lastbils-Volvo, antar jag. Ja, det är på lastbils-Volvo. Mm. Nästan ännu finare än nästa. Och då slänger jag på Ara, då. Vi slänger på Ara. Ara ska försvara Volvo, medan Albin ska angripa denna industriklenod med stor kassa och enorm trygghet. Denna felvärderade gigant. Mm. Hur ska detta utvecklas? Och Albin, du är emot! Det blir lite paradoxalt när jag ska för Investor mot Volvo. Och nu tillbaks till podden. Wow! Nu är det dags för veckans release. Men det här, det är inte en vanlig veckans release. Det här är något alldeles extra. Erik Holmlindén, vad är det du tagit fram? Så den här är jag riktigt glad över. Vi har jobbat på den ett tag nu. Och det är Analytikers köp- och säljrekommendationer och riktkurser i appen. För förut var det så att man fick nyheter och då behövde man själv hålla koll på allting och riktkurser ändras. Och man ser ju det hela tiden. Nu har du samlat det jättesnyggt.
Det stämmer. Så tidigare man bevakade nyhetsflödet, har de professionella analytikerna gett någon ny köprek eller nya riktkurser. Nu samlar vi och aggregerar den aktuella riktkursen och aktuella köp- och säljrekommendationerna i appen. Och du kan även gå tillbaka historiskt. För det är det som är det snygga. Jag har varit inne här, jag kan säga att jag har redan varit och kollat där. Och man kan liksom lätt bläddra igenom, se om det blivit fler köprekommendationer, sentimentet ändrats eller vice versa. Och dessutom kan man ju se de här riktkurserna, hur stor uppsida eller nedsida tror analytikerna på den här aktien härifrån. Men det här är ju ihop med, inte våra siffror, utan Factsets siffror. Varför valde vi just Factset? När vi började kolla på att lansera den här funktionen så började vi kolla i marknaden. Vilka är de bästa dataleverantörerna för den här typen av information, men även framtida funktioner som vi vill bygga kring marknaden, kring bolagsdata och aktiedata. Så vi kollade på flera olika leverantörer och landade i att Factset, det amerikanska bolaget, är ett av de bästa, om inte det bästa. Så det blir en bra fit. Det är grymt mycket data man kan välja mellan. Det är tillförlitlig data och de är snabbare rent tekniskt. Så vi kan bygga nya funktioner i den farten som vi vill hålla. Och det är det här som blir det roliga. För det här är bara början på något som kan bli ännu större. För när ni har laddat ner appen och uppdaterat den och kollat in den här funktionen så kan ni lämna feedback till Nordnet. Vi finns på TikTok, Instagram, Twitter. Tyck till, för det här är början på någonting större. Det är en person här som är uppdaterat, som har appen och vill hitta de här funktionerna. Hur gör de? De går in på vilken aktie som helst och så har vi en ny tab på aktiesidan som heter Analytiker. Där ser du på toppen ser du de aktuella köp- och säljrekommendationerna. Du kan browsa de gamla 12 månader tillbaka och sen har du riktkurserna längst ner. Ja, men stort tack för det, Erik. Kom ihåg, det är er feedback, inte bara min, som gäller här. Så uppdatera appen, kolla in, kom med feedback, så går vi tillbaka till podden. Jaha, det här blev ju tvärtom från innan. Nu ska vi prata om Volvo. Alltså det är Volvo lastvagnar, inte Volvo Car. Men nu ska jag vara för, och Albin? Jag ska vara emot. Så Ara, jag ser fram emot vad du kan klämma ur dig här. Lycka till. Jag väntar bara. Volvo, denna folkaktie som producerar lastvagnar i världsklass. Vinsten ökar år efter år sen kom pandemin, men därefter har de repat sig och nu är vinsterna klart högre än innan pandemin. Man har dessutom byggt en starkare och starkare balansräkning, för under finanskrisen så drabbades Volvo starkt. För att hindra detta så har de nu mycket lägre skuld, till och med en nettokassa för att säkra framtiden. Trots den här fantastiska utvecklingen med vinst, omsättning och allt så handlas aktien bara till PE 11 eller EV EBIT 8. Och på det så har de alltså en nettokassa och kan fortsätta dela ut i framtiden. Lycka till och klanka på det här, Albin. Tack Ara, och bra avslutning om värderingen där. Vi kan ju jämföra med till exempel sektorkollegan Traton som värderas till P6. Är Volvo då verkligen så billig? Det går att diskutera. Men nu ska vi titta framåt, för de som stod här innan och sa att det var viktigt att blicka framåt när man investerar. Jag vet att det är ditt argument, Ara, och nu ska vi titta på orderingången som är den viktigaste signalen för framtiden för Volvo. Det är alltså hur många beställningar på lastbilar som kommer in. Och det är bara att titta på den här bilden så ser man att trenden går åt fel håll. Det är från 2020 till idag. Och då är ju frågan, hur ska Volvo tjäna massa pengar när beställningar på nya lastbilar går ner och den här kön av beställningar minskar. Det är oroande för Volvos framtid. Har värderingen tagit höjd för det här? Nej, den har varit ganska flat de senaste 3-4 åren, vilket vi ser både om vi tittar på PE och price sales här. Och slutligen, konjunkturen oroar. Alltså, det är ingenting som talar för att orderingången ska börja ta fart igen i närtid. Det här är en graf jag snott från Handelsbanken. Vi har euroområdet med BNP och konjunkturbarometer. Båda siffrorna ser tråkiga ut. Vi har ingen ljusning. Hur ska vi lösa det här, Ara? Ja du Albin, det var ju jättekul att du har blivit en makroekonom och sånt. De är ju kända för att vara riktigt bra på att tajma bolag och värderingar. Men jag som lever i den andra världen tänker att Volvo, den handlas till den här nivån för att man är orolig för en lågkonjunktur och allt det här. Och att det är till stor del redan inprisat, för annars då hade det här bolaget inte handlats till P11 eller EV/EBIT. Ja, fast det är inte sant, när man var riktigt rädd för de här grejerna då värderade man ju bolaget snarare till P6, P7, P8.
8. Men till en klart lägre, sämre balansräkning hade de då. Det är det som var den stora risken. Så där var det så här, ska de gå omkull? Det är ju inte det som Volvo pratar om idag, ifall de ska gå konkurs eller inte. Men det låter ju på det när du pratar om den här balansräkningen som att de bygger världens kassa. Och det är inte heller riktigt sant. De delar ju de har en gigantisk kassa. De delar ju ut den varje år. De bygger ju kassa varje år och sen delar de ut den. Och de hade kunnat dela ut mycket mer om de velat. Men de har valt att samla på kassa. De har ju nettokassa. Det brukar ju vara en nettokassa som dessutom har växt och växt och växt år för år. Jo, men jag tror inte man ska fastna för mycket i det. För faktum kvarstår att även om du behåller värderingen, skulle vinsten falla 30%, då måste ju aktien ner 30%. Och vi såg så fort det var lite sämre försäljning här nu senaste kvartalet, då vek marginalerna ner. Sen måste jag säga att de höll uppe dem bättre nog än vad många trodde. Men det går inte att komma ifrån att marginalerna vek, vinsten kom ner, och fortsätter den trenden, ja, då måste ju också aktiekursen ner. Så fort man börjar prata om att det skulle komma en lågkonjunktur, då var det en press på Volvo-aktien. Sen har de från kvartal till kvartal visat på att den har inte kommit än. Nu, absolut, orderingången är ner. Jag köper det. Det är liksom absolut. Det håller jag med om. Men vi ser också att det inte är så att det är de här katastrofrubrikerna som det var tidigare. Och det var det många var oroliga för. En liten lågkonjunktur, det är inprisat. Det är ingen fara. Det är bara om det skulle bli något extremt mycket större. Och det är ingenting som tyder på att vi håller på att gå in i världens lågkonjunktur. Tvärtom, om någonting så sjunker ju räntorna och man börjar se många, många faktorer som tyder på att ekonomin vänder. Inflationen är också nere. När började man sänka räntan där någonstans 0,8? Var det innan eller efter det small? Ja, men det var ett annat case. Det är ett annat case. Det är absolut. Men nu ser man vi... brukar ju sänka räntan för att shit has already hit the fan. Och faktum är ju att även om USA går okej, så är Europa riktigt trögt. Kina, där försöker de hjärtstarta ekonomin med en mängd olika stimulanser. Det gör man inte för att det är roligt, det gör man för att ekonomin mår dåligt. Det, och det är ju oroande. Absolut, men de kan ju också skilja sig. Alltså, de har också gjort det svårt med sina regleringar och så det är mer komplicerat än bara att ja, och är ju tack och lov bara 2,5 någonstans 3% av Volvos försäljning. Men vi har Europa på ungefär drygt 30%. Europa ser inte heller roligt ut som vi såg där. Sverige, nu är inte Sverige det viktigaste landet, men det är ett europeiskt land, har haft negativ BNP-tillväxt vissa kvartal i år. Men jag ska inte, du pratar om när lågkonjunkturen kommer. Men då kommer? Vi är i den. Jag vet. Så det är inte någon liksom mystisk faktor som kan komma här. Vi har det redan på bordet. Det är inprisat. För vi är i lågkonjunkturen. Men hur kan det vara inprisat? Vi har P10, P12. Exakt. Om vinsten ska ner 30-50%. Då måste ju kursen ner 30-50% om vi ska behålla värderingen. Ja, det är förutsatt att vinsten ska gå ner 30-40% framöver. Och det är inte säkert att den ska göra. Prognoserna är ju fortfarande inte så dåliga. De har ju dessutom visat att även om åren går ner så kan de ändå hålla upp en bra marginal. Både bruttomarginal, rörelsemarginal, justerat, icke-justerat. Så att de visar på att de är ändå... Det är inte så att de bara klappar ihop med sin lönsamhet, utan de håller upp marginalerna. De håller upp dem delvis, men faktum kvarstår ju att senaste kvartalet föll vinsten ganska ordentligt mot samma kvartal året innan. Även om det ska sägas att det var ett väldigt bra kvartal, var ett tufft jämförelsekvartal, så är det fortfarande ett dåligt kvartal. Det är ett av Volvos sämsta kvartal sett till vinst på, kan det vara 2 år ungefär. Så att man ser någon slags alltså förskalv av vad... För man ska också komma ihåg att orderboken är också släpande. Det är inte så att om orderna börjar falla att det syns på vinsten nästa vecka. För som jag var inne på, så du tillverkar inte en lastbil på en dag. Utan den här kön man har byggt upp, den kan man ju beta av. Men när inflödet till kön börjar minska så kommer ju det förr eller senare komma ikapp. Och det måste komma igång snart, annars så har de verkligen problem. Om frågan är om marknaden inte har glömt att order också kan helt försvinna. Ja, men det är inte så att de bara helt försvinner. Utan jo, det är bara boka av. Ja, det kan absolut boka av. Men ja, det är som random bara försvinner. Utan det brukar ju finnas en logik. Och logiken 2008, så att man visste inte ens om att finansvärlden skulle överleva det här. Det är inte där vi är nu. Vi pratar om att inflationen har gått ner. Man börjar sänka räntorna. Man börjar stimulera ekonomierna. Det finns ett ökat tryck. Och vad händer när industrin kommer igång? Vad händer då? Men man måste köpa mer eller mindre lastbilar. Men ekonomin är inte en bil. Det är inte så att när du sänker räntan trycker du på gasaknappen automatiskt. Ibland kan du behöva dra några gånger i motorn som du får göra på en båt innan den faktiskt hostar igång. Och det är så att man försökt förut ibland när det har varit lågkonjunktur att försöka få igång det med stimulanser. Men det behövs 1, 2, 3, 4 eller 5 försök innan ekonomin faktiskt hoppar igång igen. Så att
tro att det är en naturlag att bara för att man har börjat stimulera så hoppar ekonomin igång automatiskt igen. Det är inte alltid så. Likväl som när man försökte bromsa ekonomin så var det ganska trögt att få stopp på den. Den fortsatte ju gå starkt, inflationen vill inte komma ner. Så ekonomin är mer som en oljetanker som är lite svår att manövrera än en liten sportbåt som bara är att köra så här. Men din makroprofessor Albin, du har inte ens tagit upp det här med ellastbilar. Där, by the way, de har behållit marknadsandelar även där det inte är el. Men speciellt där det är el, då har de till och med ökat sina marknadsandelar. Och de har bussar även där de har en enorm tillväxt. Så underliggande i bolaget, för det är bolaget vi analyserar, där har de en enorm tillväxtpotential. Ja, men hur mår den här gröna elboomen i Sverige egentligen? Ja, det är tur att det inte bara är i Sverige, det är hela Europa. Och lagstiftning och annat går åt det hållet. Sen om det är tufft här och nu att det är dyrt med elpriser på grund av kriget i Ukraina och så vidare. Det är tillfälligt. Men tror du att inte elektrifieringen kommer komma? Jo, jag tror att den kommer komma, men det som bekymrar mig ur Volvos synpunkt, det är ju att Kina satsar stenhårt på elektrifiering, och om man tittar på personbilssidan så har de subventionerat stenhårt, satsat stenhårt, tryckt ner priser, och risken är ju att om de börjar rikta blickarna mot det här så kommer de göra samma på Volvos marknad. Och det är ju tur att de inte gör elbilar som Volvo Cars, och när det kommer till ellastbilar, då är de ju världsledande. Ja, men exakt. Kinesiska tillverkare har inte satsat stenhårt på ellastbilar än. Men vad händer med Volvo när de gör det? Varför skulle de inte göra det? Ja, men visst kan de göra det, men just nu så är de världsledande. Just nu så är det ingenting som tyder på att de kommer tappa den positionen. Nej, och prisat därefter. Ja, och därefter så har man prisat det för att de är världsledande. Och det ska ha en premium. Nu handlas det ju om till P11 och EV/EBIT8. Så det är inte att de har P100 heller. Men vad handlas personbilstillverkare i Europa? P3? P2? Ja, det gör det i och för sig inte. De handlas till högre P-tal. Men därför P5? P blir negativt, för det är elbilar. För det är elbilar, det är något helt annat än ellastbilar. Det är inte samma sak. Så du kan inte dra elbilsargumentet. Ja, det är säkert jättetufft i massa andra branscher. Fastighetsbranschen har haft det jättetufft i Sverige. Vad har det med saken att göra? Men vad var det Straton till då? Vad sa du? Vad var det Straton till? P6, P7? Alltså... Ja, de värderas till också svårare siffror, men det är något helt annat. Ja, om de inte är världsledande, ja, såklart, de skulle handlas till ett annat pris. Men det är ju så här självklarhet, alla världsledande bolag, om de inte är världsledande längre, kommer de handla till ett annat pris. Om min mamma hade haft jul hade hon varit en Volvo-truck. Det är helt självklara saker du säger. Vad taskig du var mot henne nu. Där gick gånggången, det är för att tiden är ute, ja. Men det är inte så att jag inte vågar ta diskussionen vidare, för det var kul. Ja, det var väldigt kul, och till de som tyckte så här, men inte makroekonomi, det är svårt att röra vid Volvo utan att prata makro, för det går inte att komma ifrån att de påverkas av konjunkturen. Det är svårt att inte komma till makro när du använder det som ett slagträ. Om och om igen på min Volvo-diskussion. Men jag älskar att jag fick bra argument faktiskt mot från dig. Samtidigt som jag hoppas att du har fått lite argument från mig. Ja, otroligt lärorikt. Jag lärde mig mycket både av att läsa på för att hitta mina egna argument, men också av att höra dina. Så att jag hoppas att du som tittade också lärde dig mycket om Volvo, men också Investor när vi pratade om det. För det är det som är syftet, att vi ska lära oss om bolagen och ha lite roligt. Har du någon feedback så skulle jag vara jättetacksam om du ville höra av dig. För det här var ju ett test. Vi har ju inget facit på hur man gör ett sånt här programformat på bästa sätt. Än i alla fall. Än så länge. Och blir det en uppföljare, då tänker jag att nu valde vi bland de 10 mest populära svenska bolagen på Nordnet. Och lottade bland dem. Men vilka aktier vill du att vi kör i framtiden? Kommentera nedan på den här videon. Eller kontakta oss på DM eller så. Ja. Nordnet Ara heter jag på Twitter. Ja, och jag finns på Twitter, Instagram, TikTok och heter Aktiealbin på alla kanalerna. Ja, men det är jätteenkelt att känna till. Och vi hittar, så skriv, kommentera, vi kommer hitta er. Det spelar faktiskt inte så stor roll var och hur ni skriver, bara ni skriver. Kanon! Ja. Och det var allt för det här avsnittet. Vi är tillbaka, eller jag är tillbaka, du är inte det. Men då har jag med mig Christer Fuglesang. Det avsnittet får ni inte missa. På återseende. Bra jobbat, Albin. Samma.